Vår brunch på Norda Bar och Grill hämtar inspiration från New Yorks olika stadsdelar tillsammans med vår egen magiska västkust. Ni kan hitta allt från Chinatown till Little Italy tillsammans med fisk och skaldjur. Det speciella med vårt koncept är att efter den kalla buffén så blir man serverad en vällagad varmrätt. Och därefter kan man bara avsluta med vårt prisbelönta dessertbord.